också nämligen. Den andra vann eller? Men hon sa att det blir så här eftersom det är så stor skillnad på dem. Så det var... Jag sa förlåt. Jag ska titta åt andra hållet. Ja, men jag är ju Viktors mormor så vi gör likadant. Snacka med Martin och de här kompisarna från, vad heter det, Gälse. Hon med känsla, det kommer och sen tycks man att tro vad jag är där på. Hon fattar och hejar på scenen. Det gick henne att trava henne lite. Jag galoppar lite. Nu går han inte så mycket. Nu går han inte så mycket.
sådär. Det var inte borta som fick skämmas. Alltså, det var bra. Kan du ta bort det också? Det är ont för mig, va? Ser du den lilla loppen? Den är extra så också. Den är också högt. Och vem som åkte hit? 3000. Ja, men de kommer med den sen. Ja. Det gör hon ju. Ska du inte titta på det? Det är taskigt. Det var nog för en fröjsigt. Vad har jag varit här för? Det är kojt. Ja.
dör. Det är det hela.